Välkomna till kyrkan. Just nu är det inte så många som är här i lokalerna eftersom vi har valt att hålla social distansering och få slut på den här pandemin. Men vi har ju tagit ett beslut som enad församling om att renovera i våran kyrksal. Och det har redan börjat ramla in pengar till det projektet. Men det finns fler sätt som du kan vara med och bidra. Eller det finns ganska roliga sätt att vara med och bidra som också kan ge julklappar till dina barn eller barnbarn eller en granne eller en kompis eller vem som helst. Till exempel har vi den här skivan som heter Vallfartssånger som är inspelad av Paul Viktor Börjesson och Robert Eriksson. Paul är medlem här i församlingen och har skänkt en stor del av de här, eller en hög med sådana här skivor som du kan få köpa för 200 kronor. Och då går alla pengar oavkortat in i vårt byggprojekt. Och så får du en bra skiva eller en bra skiva som julklapp till någon annan. Man kan också köpa ett sånt här vackert par med familjen Josef, Maria och Jesusbarnet. Den kostar också 200 kronor. Och samma sak där. Pengarna går oavkortat in i vårt renoveringsprojekt. Så står det också ett bibelord på en lapp som man får med. Och som om inte det vore nog. Här nere har vi våra hästar. Titta vad många fina hästar. De har Viola Larsson gjort alldeles själv. Och de är oerhört fina. Mjuka att ta på. Man kan rida, man kan bygga hästhoppningsbanor. Varje häst har en morot. Och en liten backstory där man kan läsa till exempel här. Hej, jag heter Nemo och är lite vild av mig. Det kan jag inte rå för. Det är bara sån jag är. Jag är ändå ganska försiktig när du rider på mig. Jag kan sparka bakut eller stegra, men innan brukar jag gnägga 3 gånger. Bara så du vet. Jag gillar när det går fort i galopp. Och varje häst har en unik berättelse. De här kostar 500 kronor. Pengarna går rakt in i renoveringsprojektet. Och det är en fantastisk julklapp. Så välkommen hit. Någon av oss anställda är oftast här på dagtid mellan 9 och 2. Om du kan ta dig hit då. Och på söndagar är vi ju här från 9 och framåt. Och då kan man också smyga in och köpa sig en julklapp. Välkomna.